man den som har blivit bedragen så är oftast det korta svaret att gränsen går vid den första lögnen. Här är tre saker som skulle kunna vara inledningen till en otrohet. En kontakt som du upplever att du vill eller måste eller frestas att hålla hemlig för din partner. Fast det var bara en kompis som ringde. Men vi är bara kollegor. Men vadå, tror du jag döljer något i min mobil? När dina känslor för eller attraktion till en annan börjar locka och dra i dig mer än vanligt. När du känner ett behov av att upprätta flörtiga kontakter på nätet fastän du redan lever i en relation. Det går att förhindra otrohet. Och kanske är det så att du behöver ta det där obekväma snacket med din partner.